do. Da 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 da. Da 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 da. Lila missin. Kom upp och leka. Kom. Oj, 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 oj. Hej, kan du sitta? Vad händer om jag släpper? Oj, då ramlar han. Nu komma. Kom. Oj. Hej. Hej. Han låter som ett monster. Så ser det ut här. Hej Ella. Ella Rose. Svårt att gå med pyjamas, va? Wow.